Ditt rum, blå grotta, mynning vänd mot världen. I vinternätter, staden som ett kostbart smycke. Du håller om min rygg, jag är en framtung duva. Från dina händer lyfter jag och flyger. Slå täcket upp, en pil jag är nyss skjuten. Så ta emot mig där du är. Nu rusar blodet fram ur sina nästen. Nu stiger färghav för att möta dig. Du är som trädet fast och jag i vinden. Du är som båten välvt. Du är en kullstjälpt vagga. Du ryms i mig. En strykning över ryggen och du hittar in. Då sjöhästarna möts på havets botten. De slingrar sina stjärtar om varann och simmar upp till ytan. Ej ens i sömnen skiljs det mer. Så faller också vi tillsammans, häver oss mot ljuset, just som det. Vi sveper om varann med sinnlighetens täcke och älskar fram varann från finger och till fot. Var del skall finnas under handens skiva, tills hel du ligger under blodets klot. Tills jag har fått ditt skratt att blomma och du har fört mig med dig ända fram. Tills du har slungat fram min honung och jag har tömt dig på var droppe saft. Då är jag innerskinnet av ett russin. Jag är det bruna och aromen i en kryddbods vägg. Då är jag djupet i ett tropiskt växthus och åter på en klippas gula häll. Det är bestämt just där vi kommit till, ur grönskan i en tropisk urskog, eller ur grytet i en klippas häll. Du är i mig varm våg och det äldsta ord kommer för mig. Kärlek är att beundra, säger du. Det är att stryka ut gränsen mellan dig och mig tills du ropar ur mig och jag stiger ur dig. Så nära varann det kom, så känsligt som lamans mule. Jag vaknade och gick. Kajorna seglade som örnar den morgonen. Hästen kom emot mig med rök kring mulen, men sidensvansarnas klockor hördes inte mer. På väg till flygplatsen, det hade ryska fönster, det hängde tvätt. Posten kom och solen, vattnet var öppet än. Flickan gick och grät under träden. Är det så att vi finns i tiden också på bredden, så har jag inte lämnat dig. Så är jag kvar i det röda, så bor jag ännu i ditt vänstra öga och i en liten grop som blev på din kind. Nu är timmen då kajorna flyger mot boplatsen. En kvinna går över gatan, spåren finns kvar. Jag ser kvinnan än. Och jag ser spåren, men nu är det borta och nu är hon